Tjenare, Olof här från paddelspecialister.com. Vi befinner oss just nu på Absolut Paddelklubb, precis utanför Göteborg. Och jag ska visa upp paddelracket Viper Air. Viper Air är det lättaste racket i Viper-serien och väger in på typ 355 gram. Racket är tillverkat i 16K kolfiber, vilket betyder att det är 16 000 kolfibertrådar per kvadratcentimeter. Och det är det tätaste racket i Viper-serien. Kärnan, X-EVA, består av tre lager. Två styva och ett mjukt. Det mjuka lagret ger rum för felmarginaler och blir väldigt bra att spela i de lösare slagen. Medan två styva ger mycket fart och kraft i till exempel hårda smashar. 3D Spin Plus heter materialet, eller ytan, nästan som en sandpapperyta med mycket struktur och genererar mycket spin och skruv på bollen i till exempel slicare volleys. Racket har dessutom ett inbyggt vibrationssystem som sitter i mitten av hjärtat, eller i mitten av racket menar jag. Som reducerar vibrationer i handtaget så att det blir väldigt skönt att spela med. Detta racket finns att köpa på paddspecialister.com. Tack så mycket för att du tittade.